Kärnvagnsnumman, och det här är nog en syn som är ganska retro nu. Nej, men när jag kommer tillbaka till den här världen så får jag en liten nostalgikänsla. Jag vet inte varför, men den här serien är över ett år gammal. Så att man kan säga att jag har varit ganska seg på att lägga upp den. Men jag ska sköta mig mer om det. Just detta avsnittet så kommer jag köra byggavsnitt, för att jag behöver Ender Pearls. Och jag hade tänkt försöka komma på något bra sätt att skaffa dem på istället för att... Ja, det kanske inte ens finns något bättre sätt att skaffa dem på, men jag får försöka i alla fall kolla upp någonting. Ni kanske märker att det inte är Swamp här, som det var när jag slutade. Det är för att jag har gått in i World Painter och... tagit bort Swamp här ifrån, helt enkelt. För att jag tycker inte det ska vara Swamp här. Och jag tycker inte det är fusk att ta bort det ifall det inte har varit Swamp här från början. Så att jag har tagit bort det. En någorlunda bra radio runt här. Så att jag har lite att bygga på. Jag vet inte om det är... Nej, det är inte Swamp, tror jag. Men det har kommit lite uppdateringar sen jag spelade den här världen sist. En sak är att zombiesar kan slå ner dörrar, vilket är farligt i mitt fall. Jag har hört att man kan ta bort dörrarna, sätta dem mot andra hållet, så det fungerar. Fast då fungerar inte min lilla knapp här. Jag har hört att när dörren är som om den är stängd, då, eller när dörren är stängd, då kan de slå sönder den. Men när den är öppen så kan de inte. Det vill säga att om jag lägger den så åt det här hållet... här. Och stänger den så istället. Alltså nu är den egentligen öppen. Med tanke på att det är stängt. Eftersom jag la den snett. Så ska det fungera. Fast felet är att den stänger med knappen. Då. Så jag kan inte ha en knappa längre. Jag vill ha mina knappar. Ah, det är bättre att zombies inte kan komma in än att det är knappar. Så vi ser, jag har en yxa. Det var så länge sedan jag körde att jag inte har någon aning om vad jag har i inventoriet. Jag vill ta ett hål. Jag är typ där någonstans. Jag vet inte ens om man kan höra det, men jag hörde det som där borta. Så. Det är, jag hoppas man kan höra det. Det skulle varit en bra grej. Det är åt... Titta, håller vi sig lägger den. Så blir det rätt. Okej, okay, så förhoppningsvis, nu när den är öppen så här, så ska zombies inte kunna komma in. Förhoppningsvis. Och jag har fortfarande min kära sån här utan skott. Det kanske jag borde skaffa. Nu kan det vara ganska bra att ha skott där ifall de lyckas dra sig in i dörren. Jag har också svårighetsgrad på svår för att... eller hard. För att... jag kan inte ihåg vad jag hade och jag orkade inte kolla igenom mina videos. Men det är hard jag vill ha den på. Så att även om jag hade den på medium eller någonting så är det... Nu vill jag ha den på hard. Så att... det är inte så mycket ändå. Jag har någorlunda armor på mig. Men jag kan ta någon av de här rötna armorna. Den var det mest. Ja. Kan man lägga ihop två armor? Det kanske man kan. Måste testa. Åh, det går! Gött! Riktigt bra! Då tar vi den här med. Den här och den. Så, nu har jag full armor. Har vi lite musser också som kanske går... Nej, jag har ingen sån. Ja, okej. Okay. Ja, det börjar bli natt. Oh god, jag har inte täppt det andra stället. Jag måste täppa här också. Innan zombiesar börjar komma. Tack. Och den ska ligga åt det här hållet. Bam. Så. Nu kan de förhoppningsvis inte komma åt mig. Jag har aldrig sett det fungera, men... Det låter lite logiskt att det borde fungera. Med tanke på att öppet stadie borde de... Vid öppet stadie så borde de inte behöva dra ner dörren. Men de tänker inte att man kan lägga den åt andra hållet. Åh nej!
Mina dörrar. Det är ganska tidigt än så länge, säger vi. Det verkar inte kunna några monster i alla fall, så... Det betyder att den här skulle ligga åt... Det blir jobbigt med dubbeldörrar, oh crap. Det betyder att vi får... Vi får göra så här. Vi ska lägga den här dörren rätt från början. Så. Och vi ska lägga andra dörren snett från början. Ah, nej, det går inte. Jag tänkte att en dörr skulle kunna vara sån. Ifall jag tar bort den här nu, då kan jag lägga den rätt. Men jag kan inte lägga den här rätt. Okej, men de får bryta in så här. Det är ändå min typ bank, eller vad det nu ska likna. I banken får de bryta in sig. Det är nödvändigt. En annan sak som inte funnits innan är trappor upp och ner på. Jag kan förbättra mina hus så grovt. Men jag ska hämta... Det är väldigt jobbigt att dra på den här. Jag får fixa en redstone-koppling under som kan fixa det problemet. Så vi ser, har vi trappor. Trappor. Är det inga trappor överhuvudtaget. Vi har trä i sig på. Yes, men inte så mycket. Och här borta har vi ingenting, till och med öppet. Och nej, de kan ju komma in hur lugnt som helst. Vad har jag gjort? En sak vet jag inte gjort, och det är typ taket. Nu får jag slösa allt mitt trä på det. Jag som vill ha lite trappor. Nej, upp- och nedvända trappor. Jag har någon vatten som strömmas. Nej, jag har massa sånt. Jag kan ju ta och sova dock, men jag har lite lust att se vad faktiskt... Zombiesarna faktiskt gör. Varför ska han dit? Varför slår du sönder min dörr där? Jag är inte där, hallå! Kom hit! Eller, slår de här med? Nej. Nej! Fattar ni inte hur mycket den dörren kostar, eller? Och så går han inte ens in! Vad håller han på med? Nej, jag ska... Klarar inte av att se mina möbler gå bli sönderslagna av zombies när de inte ens vill göra någonting. Vad hade han för mig? Alltså han bara sugs till dörren bara för att slå sönder den. Han hade ingen mening. Ingen mening överhuvudtaget. Bara ställa så här. Det kan lägga gärna uppe de här dörrarna för att det är ingenting där inne ändå som är miljövänligt. Jag har ingenting där inne ändå som är nödvändigt. Och om jag har dem stängda då kommer zombies. Så! Den vill jag inte ha här. In i huset med dig. Tack. Ja, vi måste fylla på pilar. Har vi några pilar? Vi har flint en himla massa. Och... Vad är det med? Fjädrar. Vi har också fjädrar ganska många. Så det enda vi behöver är pinnar. Och det har vi inte. Och vi kan inte ens bygga. Vi har glas, har vi. Vi har inga... pinnar och vi har inte minsta lilla trä. Oh god. Jag måste lägga in de här. Jag vet inte vad jag ska lägga dem. Det finns ju ett riktigt nästa ställe. Guldklimp. Guldklimp tycker jag låter ganska så mäktigt. Att det är stora guldklumpar liksom. Men jag kan inte som de tycker det här. Ska vi se, brännpulver. Okej, okay. Typ frätande pulver. Och någonting mer värdefullt som jag inte behöver vara med mig. Vad fan tänder det? Tändstål. Okej, okay. Den kanske. Är det någon som slår på dörren? Jaha, nej, det är någon utanför mitt hus som har ashög bas på.
Det hörde lite grann så jag tänkte att då kanske någon står på dörren långt ifrån. But no. Jag har ingen kista upp, va? Nope. Kan gå ut här och kolla. Jag har ingen bobbing på nu kan jag på. Det vill jag sätta på. Det är inte mycket man märker det ännu. Där har vi ett skelett. Där har vi en creeper som vill odla i min farm. Och vi har inga zombies här. Kan det inte komma en zombie så testa slå ner min huvuddörr och inte de dörrarna på den? För de är öppna nu. Bara för de är öppna så spanar säkert inte zombies. De bara nej, det är inte värt det. Det finns ingen dörr att slå ner. Fan. De måste komma hit. Jag behöver kunna... Nej, jag kan gå och lägga mig faktiskt. Jag gör det då. Vi får se nästa natt. Och jag hoppas inte de ser den dörren som öppen så att jag är sårbar mot monster här nu. Nej. Det är som det inte så. Och creepen kommer antagligen vara kvar där då. Vilket är lite synd. Det måste låta så. Okej. Vi behöver trä så jag tänker gå ut hugget. Hörde jag precis någon? Där är en sån jävel. Han ska inte klara så länge. Nej, skjut inte på mig! Ja, jag har armor ändå, men du gör ingenting! Yay! Jag är level 13. Jag skulle nästan kunna enchanta mig. Enchanta mig. Jag skulle kunna enchanta grejer, men inte mig. Jag önskar man kunde enchanta sig. Jag tycker level borde ha... What? Jaha, det var en pisa när jag satt i trädet. Jag tycker level ska inte ha med grejerna att göra. Jag tycker det ska ha med... jag vet inte, det skulle bli väldigt konstigt. Men det skulle ändå blivit roligt liksom ifall det var som ett annat spel. Eller som alla andra spel i princip. Att man levelar upp sin gubbe liksom. Och att det sitter kvar efter man har dött. För man vill inte komma ner till botten varenda gång. Men man vill heller inte allt att de andra ska vara overpower. För att de är ganska overpower ifall någon kan levela upp sin gubbe så grovt. Och sen, jag tror om man ska köra en fight eller någonting liksom, då är den andra överlevelad liksom. Det skulle också inte varit så himla kul och det är det de har tänkt på att vi gör att man levelar upp vapnen istället för att... För level upp gubben, då blir man overpower. Men det skulle varit jävla kul. En sak jag tycker man borde kunna levela upp permanent med sin gubbe är vad man hugger för någonting. För att om jag hugger trä en himla massa på 90 GQ eller om jag hugger massa trä här, då borde jag ändå gå upp i en level på att hugga trä och bli bättre på att hugga trä så att jag kan hugga trä snabbare nästa gång. För det är ingenting som skadar liksom ifall man ska ha en battle eller någonting. Man blir lite overpower av att hugga trä snabbt. Liksom, om du var en skogshuggare och du gick ut i skogen och huggde trä skitsnabbt, då är du antagligen inte bättre på att liksom hugga någon med svärd än att hugga trä. Kanske. Du kanske blir starkare i armarna, men så är inte fallet i... jag hör någon här. Där! Han håller sig i sin lilla tjuje, va? Ja, där. Hej, tja. Här då. Kan vara bra att han stod kvar här. Det kanske var han som stod där borta. Han gömde sig för natten. Men... helt enkelt, man borde kunna levela upp sina mining skills, man borde kunna levela upp sina yxe skills och man borde kunna levela upp, inte svärd skills, men spad skills. det är det man vill att levela upp hela sitt liv. Man vill verkligen levela upp sina spad skills, man vill ha as mycket, man vill vara as bra på att hugga sand. Det låter bara så himla fult att levela upp sina spadskills. Nu behöver vi trä. Och vi ska göra en massa trappor som vi ska upp och ner på. Jag tror till och med att man kan bygga trappor på det här sättet. Nej, det går inte. Det borde gå med tanke på att trapporna kan vara upp och ner på nu.
Okej, där har vi trappor. De är inte upp och ner på en, men vi får försöka göra dem upp och ner på. Måste bara äta mig mätt här. Oj, vad min loner är långsamt. Jag kommer ihåg att det var grovt. Alltså, det var det bästa matsättet förut i den, men nu tycker jag inte det. Nu använder jag alltid brödstätt. Oj, vad mycket snyggare. Det här ser ut som ett stort jack i det, liksom. Och så här, alltså lägger man dit såna här så blir det lite harmoni i det, för att den går ner längre än vad den originala gör. Och sen går in bara litet jack så här, det blir lite en avslut bara. Inte riktigt något dåligt med det. Man skulle kunna dra upp. Nej, det skulle man inte kunna. Man skulle kunna gjort en spetsig, skulle man kunna ha haft trappor här. Och ett steg längre upp där. Men jag tror det skulle sett sämre ut. Så att vi gör inte det. Och jag tror inte vi ska ha trappor här när det går ut heller. Det ser ganska dumt ut just nu dock. Ska jag testa. Nej, det kommer förstöra hela grejen. Det tänker jag inte ha på. Ska vi se någon annanstans vi kan ha trappor upp och ner på. I Katara någonstans. Jo, där uppe. Där uppe kan vi lugnt ha dem. Vi går in här borta. Ska vi se här. Nej, vi... Jo, man kan inte komma ut där uppe, så att vi är tvungna att gå under vägen. Tror jag når härifrån. Här måste jag ju nå. Där når jag inte. Dirt. Jord. Om jag gick på en klippa så här och jag la jord på kanten av klippan för att gå på det. Jag skulle aldrig våga i verkligheten. Jag skulle aldrig våga i Minecraft-heten heller ifall det var verkligheten. Sådär. Nu kan vi ta bort det. Nej, just det. Det finns mer uppstyran här. Vem lägger jord så här? Ja, det får vara en kant där. För det är ju... Alltså, jag kan inte fixa till en kant av glas. Det är... Jag har hört att det är omöjligt. Min lilla farm som börjar rötna nu, varför folk börjar gå på den ändå. Nu ska vi bygga ett andra hållet. Då kan vi sätta en här. Då kan vi nog ta båda dem. Alla tre menar jag. Där. Där. Och där. Och där borta behöver vi nog inte ens dra upp. Vi ser där. Där. Man får inte vända sig mer än 45 grader för att då drar den det fel. Klarar vi det där borta? Nej, jag skjuts där. Nej. Jag lyckas. Nej. Jag kände sig det var nära. Där. Aj, mina ben. Okej. Nej, det ser bättre ut i alla fall. Nu måste jag skörda den här farmen. Snabb väg in. Har jag min skördetröska på mig? Nope. Jag måste ha det. Måste inte för att bara skörda, men... Jag vill kunna dra tillbaka så att jag faktiskt kan få i den grejen i bruk. För jag vill ha bröd. Och jag vill ha bröd mer än vad jag vill ha melon. Där. Sliten, men fruga. Här har vi. Där ska vi bort. Där ska
eller bort, jag menar tillbaka. Jag tror jag kan gå över hela det här nu också, utan att behöva bry mig om. Jag vet inte om när sista avsnittet kom, då tror jag inte man kunde göra det. Jag är inte säker. Och för er som har hållit er väldigt ouppdaterade, så, eller precis börjat spela Minecraft och bara kollat på den här serien kanske, så går det att gå på sina plantor nu. Det går att gå på sina plantor, det går inte att hoppa på dem. Så att om jag hoppar på den här... där försvann den. Men jag kan gå i mycket som helst på den så här, oavsett om det är en släv i mitten. Så jag kan nog gå så här till och med. Ja. Så att en släv i mitten gör ingen skillnad. Ska jag plantera tillbaka här. Jag gillar faktiskt när man har vattenfallet precis bredvid här. Så både att det ger vatten till mina plantor och att man hör det goa ljudet i bakgrunden. Kan man göra sådana här till frön? Kan man inte? Nope. Men vi kan göra sådana till bröd, så jag kan ha lite bröd. Så jag kan äta bröd. Och det börjar bli natt igen. Och det flyger någonting här. Har det flugit där egentligen? Har det flugit, flegat? Där är den. Jag har det säkert. Okej, zombies. Jag är redo för er nu. Jag är inte så himla redo. Det enda jag har gjort är bara flytta min dörr lite åt kanten liksom. Det skulle varit väldigt overkligt i verkligheten. Så, åh, zombies kan slå ner vår dörr. Okej, men vi har den stängd när den är öppen. Och den är öppen när den är stängd. Briljant idé. Nu ska vi göra mat. Jag tror det enda jag använder här farmen till är att typ göra tårta eller någonting. Jag kanske redan har... vet jag. Ja, en. Gud, då kan jag ett bröd till. Sådär. Nu har vi bröd. Nu har vi bröd så det räcker för natten. Så nu kan zombiesarna komma. Kom inte som så här. Ska bara dra upp mitt lilla... Då kanske jag ska ha bröd i Action Barn. Jag ska locka fram dem lite. Avsnittet börjar ta sitt slut här också. Och, jag har faktiskt en fråga som avslutningsfråga här. Hur ni vill se den här serien fortsätta. Vill ni att jag ska fortsätta så här och att jag ska gå igenom alla Endermen och allting så att ni verkligen får vara med på allt? Eller tycker ni att jag ska typ... Nej! Var det där borta? Ja, där borta var det, va? Eller? För mycket monster. Säg inte att de slog in min dörr. Nej, den är stängd. Vart slog de in dörren? Jag lovar, de slog in dörren. Mil härifrån. Verkligen säkert mil härifrån. Fast bara för att ljudet är lika högt hela tiden. Så nu ska vi se här. Slå in min dörr då. Jag är immun. I alla fall, det jag tänkte säga var att min avslutningsfråga här till er är hur vill ni se den här serien fortsätta? Vill ni att jag ska gå och samla alla Ender Eyes tillsammans med er? Eller ska jag göra det ensam och sen fortsätta på en säsong 2? Eller ska jag skita i säsong 2 överhuvudtaget och bara fortsätta med siffror precis som jag gör på online-avsnitten som ligger uppe i 140 eller någonting nu, 130? Jag kommer aldrig byta säsong på online-avsnitten. Jag tycker det är härligare att bara ha en enda lång radda med nummer än att byta säsong liksom, för att det är jobbigt att hålla reda på säsonger och grejer. Tycker jag. Många kanske tycker det är jobbigt att hålla reda på nummer. Jag vet inte, men det blir mer nummer ifall man har säsonger och grejer. Men det känns som det här är en serie som jag kanske borde göra en säsong 2 av.
som ett välkomnande till att det kommer komma en säsong till. Men skriv gärna vad ni tycker om det. Jag hade också tänkt att ha några idéer om att den här staden jag har byggt upp här, eller den lilla byn, att jag kör en timelapse när jag bygger upp den här byn mer, så att den blir mer som en stad. Och sen när den är en stad, det är då jag fortsätter ännu mer. Och kanske till och med bjuder in vänner till serien som invånare i staden, så att det får lite mer liv i sig. Så att, ja, helt enkelt mer roleplaying i allting. Men i alla fall, tyck till och skriv gärna kommentarer om det. Ni behöver inte om ni inte vill. Ni är helt fria händer där ute. I alla fall, tack för mig. Jag hoppas detta var ett tillräckligt bra avsnitt för att kunna hålla i fatt serien. Och vi hörs i nästa avsnitt. Så hej då. Här kommer de mest upptummade frågorna för gång. Men eftersom det senaste avsnittet var så långt ifrån, så tänker jag bara svara på den här frågan istället. Och det är, kommer My Life in Minecraft att fortsätta? Och ja, jag har sagt det många gånger att ja, den kommer fortsätta. Jag vill bara göra det klart att den kommer fortsätta. Hur lång tid det än tar emellan, så har jag ändå lovat att den här serien, den kommer fortsätta. Så att, ja, och spamma inte överallt och säg typ, typ menade du vad du sa? För att jag menar vad jag säger. Jag har fått väldigt mycket PM om att kommer den fortsätta? Eller typ, ja, du sa att den kommer fortsätta, men menar du det verkligen? Och sådana här grejer. Så ja, jag menar det verkligen. Och vi ses i nästa avsnitt. Hej då.